Svejsan. Nu kommer jag upp i ditt fall. Vad tycker du om det här, Jessica? Wow, yeah! Och Linnea? Linnea är rädd. Ja. Vi åker upp och... Det är jättemycket rumpboll på gå. Ja. Ja, nu är vi snart uppe. Filma uppåt. Oh, the sky. Och neråt. Det börjar bli högt nu. Vi sjunger en sång. Lillebror, pappa, vet du som jag när du blir stor. Kurren jag blir verkligen där. Ja du, nu kommer vi åka ner snart. Ja, håll i dig. Jag håller i dig. Woo!